Tada! Tada, tjena! Ja. Rävluvor på. Rävluvor på. Det, ja, de är mer än man bakom örat har. Jag också. Så är det faktiskt. Ja. Ja, du, det är ju fortfarande en liten banan. Ja, det är bakom örat i alla fall. Mm, ja. Ja, fantastiskt, fantastiskt, fantastiskt. Mm. Den 31 januari. Det är sista januari. Den sista alltså. Själva. Börjar mars. Ja. Och så börjar mars. Ja, nästan. Ja, du tycker inte tiden går fort nog. Nej. Ja, 2024. Mm-hmm. Ja. Piklördag. Det är också. Mm. Ja, det är dags för ett onsdags. Sista januari som sagt var 2024. Ja. Det är härligt. Det är det faktiskt. Och det händer mycket. Januari avslutas med händelser så kan man säga. Ja, men det kan man säga. Ja, det kan man säga. Ja, precis. Folkbildningsprojektet går. Ja. Det går. Det gör det. Nej, det gör inte det. Ja, det rusar. Ja, visst. Fan, bättre så. Mm. Det gör det. Det har faktiskt plockat upp många här nu och rör på sig. Ja, det faktiskt. Och ni ska som alltid ha det största av tack för vad ni är och gör i det här. Och ja, det är klart. Det är lättare att sitta på den här sidan staketen och sitta på andra nu. Det är alldeles, alldeles säkert. Ja, absolut. Jag gjorde ett försök här i måndag så jag satte mig lite på IK och var i Kosta. Ja, just det. Resultatet kommer här nu på torsdag eller fredag tror jag. Så, ja. Ja, det är visst. Det har tagit fort folk, men alla hänger inte med, så kan man säga. Men så kan man säga också. Men då är det så att då kommer de att hänga med rätt snart här alltså. Jag förklarar det för dem att ni kommer att tänka det till slut faktiskt. Ja, ni också. Ja, det är ju så. Det är så. Mm. Det här kommer att drabba oss alla. Ja. Ja, ja. Sådär. Alltså, ju mer mentalt förberedd man är, desto bättre är det naturligtvis. Mm. Ja. Men ni ska ha det största av tack som alltid för gå över på Swish och Patreon för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och för att ni hakar på telegramtjänsten. Algoritmerna har blivit lite annorlunda nu verkar det som. Det går lite mer till folkbildningens fördel verkar det som. Det förefaller vara så i alla fall lite grann. Sen svänger det där och pendlar naturligtvis. Det är mycket saker som händer också. Även så att säga... Ja, inhemsk då, på den inhemska opinionsbildningsmarknaden här i Sverige. Det måste man ju säga. Släpper lite digitala spärrar. Mm, sådär, ja. Ja, och Dmitrij Peskov han säger att NATO kontrolleras av Förenta Staterna. Men det måste man väl nästan säga ett understatement om de betalar för alltihopa. Ja, och ja, NATO är ett instrument för konfrontation. Den här alliansen ja, utgör ett hot mot Ryssland och det får man nästan säga. Det har han väl fog för? Ja, kan liksom inte säga emot han är så. Ja, varför upphörde inte det där egentligen? Det är en jävla bra fråga. Ja. Det är en svinbra fråga faktiskt. Mm. NATO fanns för att som motvikt mot Varsova-pakten. Sen försvann den. Ja. Mm. Och så försvann den med NATO. Ja. Hur fan gick det till? Jag vet inte riktigt. Nej, men ja, Ryssland, Moskva då, vidtar mått och steg. Och det säger alltså ryska presidentens talesperson då, Dmitrij Peskov. Mm. Ja. Det ligger väl i tiden kan man säga. Det kan man också säga. Det kan man säga som en övergripande grej det här. Ja. Sverige vill ju väldigt gärna gå med i NATO. Det är ju lite frågan om vad det spelar för roll. En sak är ju helt säkert att det är ju bättre för världen om
Sverige går med i NATO, så kan vi säga så här, för då är det inte så mycket diskussion om vad det här kommer handla om sen då. Så det, då kan man säga att då är själva iscensättningen eller scensättningen då på den skandinaviska teatern, den blir lite mer given då så att säga. Och det kan ju vara praktiskt. Det blir inte svårare att hantera Sverige om de går med det. Nej, de nej precis alltså. Och det här innehåller ju massa nyanser och sådär som vi kommer tillbaka till idag. Och i USA har man ju problem med de här migrerande miliserna som tar sig in söderifrån. Ja, visst, visst. Och det innebär att amerikanska federala myndigheter kan tänka sig att ställa Department of Homeland Security, chefen där, Alessandro Mayorkas, till ansvar då för att den här, han inte stoppar de här migrationsrörelserna på något vis alltså. Och tidigare så sa guvernören i Texas då, Greg Abbott, anklagande då Biden-administrationen har misslyckats och fullfölja sitt ansvar att skydda gränsen från inflödet av milismigranter då då. Mm. För det är ju det som är liksom lite, för vi vet ju ingen aning, och att inte någon skulle försöka dra en fördel av det verkar konstigt när det var fritt inflöde. Det verkar föga troligt att någon inte drar fördel av det. Nej, precis. Alltså. Ja. Med tanke på dessutom insatserna då får stoppa det från federala sidan, så verkar det ännu konstigare. Ja. Ja. Och det här kan alltså leda till då att Mallorcas första på 150 år som kan bli flyttad från. Man kan väl säga, ska inte han få stå ta ansvar för vad han har gjort här nu under sin befattning, så jag vet inte fan vad han då var till för. Nej, inte man kan det. Väl säga att för att slippa undan ansvar så får han presentera en jävligt bra historia alltså. Ja. Det är dags. Men nu tror inte det är så mycket dags för det längre. Nej, jag tror inte han till skådespelarfacket så det är faktiskt. Nej, det verkar att han också har varit helt over the top ju faktiskt. Så helt sanslös i alltså olika förhör och sånt där. Ja. Men, Vi har en liten kommentar på det här av J.K. Bird från Kuba. Jajamensan. Är det religion? Är det någonting som spelar stor roll i de här sammanhangen? Oh ja, för den som vill det. Inte för någon annan. Det är... För den som vill se verkligheten för vad den är, så spelar den mindre roll. Men om du fick bestämma då, du fick vara högst samen okay. I Sverige till exempel. Skulle du välja då om du fick vara högsta samen, särindelning då? Eller frimurare, eller rymdödla, eller religiös jud, eller vad det är för någonting. Mm. Och du ska utöva makt. Och skulle du, vad skulle du välja? Skulle du välja kontroll över telekominfrastrukturen? Kanske. Före det? Möjligtvis. Om tanken hade slagit mig så är ju risken stor att jag hade följt den. Så är det. Ja, jag vet ju inte. Det är därför jag frågar. Alltså. Ja, och det är klart du inte vet vad som rör sig i mitt. Jag försöker utröna varenda kväll och kommer aldrig fram till något. Men jag tackar för hjälp. Jag kommer heller aldrig fram till något. Så det är lugnt. Nej. Ja, det här verkar ju konstigt alltså. Ja, ryska och kinesiska militärer som pratar med varandra. Pratar med varandra, ja. Mm. Ja, tydligen. Det är konstigt. Nej, det är det faktiskt inte, för de har ju inte varit hemlighetsfulla när det gäller att tala om för världen att de har ingått olika avtal, både militära och civila. Nej, det har de inte gjort. Och den här gubben den här gången då, han sa någonting, eller ryska försvarsministern Sergej Shoigu höll alltså förhandlingar via videolänk då, länk till kinesiska försvarsministern Dong Jun. Och kinesen säger så konstiga saker som att Peking kommer inte vägra att stödja Ryssland i Ukraina-frågan oavsett vilket tryck som anbringas på Kina av väst. Mm. Men jag vet inte. Ska vi bojkotta Kina då kanske?
sanktioner. Sanktionera dem bara. Ja. Alltså, det tycker jag. Ja. Definitivt. Ja, det har ju varit ett framgångsrecept hela vägen. Så där, det måste man ju säga. Absolut. Det måste man faktiskt ge dem. Och dessutom, om vi sanktionerar dem så kanske vi slipper att dra oss med i deras evergrande. Ja. Ah, ja, vi kommer dit. Ja. Och är han full eller underligt på slingen? Nej, det är han inte, men han säger konstiga saker. Han säger konstiga saker. Nu. Han har bett om makten hela tiden sedan han blev president. Och gör något. Det verkar inte, det är jättekonstigt på CNN också. Det ser jättekonstigt ut när USAs president står, när han var president i 3 år, när han står och säger, ge mig makten, ge mig makten. Men kom igen nu, du är president. Jag fattar ingenting. USA. Det där är konstiga grejer. Alltså. Mycket, mycket märkligt. Ja. Väldigt märkligt. Ja. Det är han och Zelensky, de ska försvara demokratin. Jag tycker det känns lite grann som att Zelensky har hela tiden varit lite underlig med sitt med sin legend då, så att säga, där med Kolomojski och Burisma och alltså det känns på något vis som att det är tillrättalagt på något sätt. Ja, men lite grann, så där tycker jag nog faktiskt. Man kan säga rakt av alltså. Och ja, vi har lagt upp en bild på general Patton då i björnskinsmössan då med generalsuniform på. Nej, det är Donald Trump kanske. Donald jag vet Trump. Inte riktigt vem det är, men det kanske inte spelar någon roll. Nej. Inte det. Och det börjar ju dra ihop sig då för det här, vad ska man säga, scare-eventet. Och vi kommer ut olika, så att säga, krigsscener som ska spelas ut nu. Och det här ska trappas upp i någon form av crescendo då. Och ja, konstigt det här alltså. Och ja, det ser vi just nu i alla fall ut som underlivsporslinjen tänker agera mot Iran då. Han lovade ju att han skulle komma med det. Alltså, alltså han har lovat det. Ja, han har väl inte riktigt sådär, man kanske inte sådär jättestarka befogenheter. Det är kanske det han står och gapar om där också. Alltså, hur kan han lova det? Och sen dagen efter så skrika om att ge mig det så jag kan göra. Ja, han kan ju uppenbarligen inte sätta stopp för det där på något vis. Så han Mallorcas verkar inte heller så engagerad eller... Jag vet inte. Det verkar precis som att det är riggat för det ska bli så här. Folk ska förstå att de här migrationsrörelserna är uppsåtligt skapade med ett syfte alltså. Och att statsapparaturen är korrumperad hela vägen. Ja, det tror jag faktiskt att det nästan är så att det framgår i Sverige snart. Ja, ja, men det men det vet man ju inte om det gör. Alltså, nej, det var lite svårt. Ja. Och han kommer agera mot Iran och Kina som stödjer Ryssland i Ukraina-frågan då. Kommer agera mot Taiwan här och ja, Ryssland agerar ju mot Ukraina som sagt va. Ja, och det kommer väl bli mer av den varan. Nordkorea börjar agera mot Sydkorea och arabstaterna kommer att agera mot Israel och de här migrerande paramilitära enheterna kommer agera mot hela västvärlden alltså. Trummornas muller ökar. Ja, sen får vi se. Det är ju inget Sydamerika med den. Men... Ja. Men det finns ju potential också. Ja, för all del i Afrika också. Så. Ja, som man tar de här mera... Så, som vi ser politiken kring lite mer tydligt. Då, så att säga. Det som florerar i vår media. Och det här kommer alltså ske i ljuset av det här ekonomiska systemets sönderfall. Exakt. Som i sin tur beror på att systemet som sådant är skuldmättat. Och där sitter vi i en lite annan situation än vad man gör i resten av världen. Och jag ska slå ett slag för Cornelias arbete som hon håller på med just nu och håller på med sista dygnen. Mm. Det här med BIS, alltså Bank of International Settlements och vilka är det som har legat bakom här egentligen, och det är ju liksom inte någon sån där 10 000 kronors fråga för er, det kan men det är mycket mer och det är mycket mer uppenbart och mycket enklare att se nu alltså. Jag har ju skrivit några stycken sådana här och den första 2008 då om det här med vad, ja, Marcus Laurentius Wallenberg så här alltså, hövdingen, vad han höll på med egentligen, och det är helt makalöst alltså. Han höll på med allt hela tiden, han var överallt och den arbitrage, alltså skiljedomstolens skapande och den hamnade lustigt nog på Subrunnsgatan och så vidare och så vidare i sitt där. Ungefär samtidigt som
Marcus Wallenberg första gången, den senare, alltså nuvarande, hörde talas om AI. Det skulle kunna ha ett samband här nu alltså. Och där vid lag så var jag inne på det förra gången också, att det kan ju vara så att man ska hålla locket på pyramiden på plats för att inte, det ska bli en massa nya små spetsar som får för sig att de ska spetsa till det. Ja, precis. Man var spetsfunnig. Ja, perforera saker och ting. Ja, men lite så. Ja, och ja, det där barnhandlaren sitter i Renés brygga, ja, samt i Pärlemos podd och pratar om sitt farliga jobb. Alltså. Och den läskiga händelsen när han besökte Zelensky. Frågan är hur det är med, vad heter det, Kristersson? Kristersson, ja. Ja. Ja, vi har ju redan ifrågasatt både Biden och Zelenskyjs presidentskap. Vi kan lika väl fortsätta på den här linjen då. Hur mycket? Ja. Är han mer barnhandlare än statsminister? Hur fan är han egentligen? Är han främst barnhandlare eller främst statsminister? Ja, det är en bra fråga. Jag vet inte, jag. Eller? Ja, vi får nog i alla fall anse att barnhandlarkarriären är nog stoppad nu. Ja, det får vi nog anta. Det ja. Får vi. Och i Svenska Dagbladet, FN-chefer varnar, UNRWA kan inte ersättas. Och hur, nej, det kan man ju tänka sig. Alltså. Ja, det finns ju så att säga strukturella förbindelser som gör att inte... Men frågan är, vad är det för typ av strukturella? Ja. Det är väl det. Ska de ersättas? Ja, eller ska de inte tas bort? Det där ligger liksom implicit med i paketet här, att det här är någonting jävligt bra som fungerar, va? Mm. Och det här i ljuset av då den här incidenten med Gaza. Men frågan är hur det här var i Gaza egentligen. Och frågan är väl om Zelensky, vi kommer ju till det, för han har ju problem där med överbefälhavaren där. Han är ju reguljär militär alltså. Det är han väl. Inte någon sån här jävla milisfason alltså. Nej, legoknäkteri alltså. Nej. Ingen operat. Och frågan är hur mycket av de reguljära förbandet som Ukraina egentligen har förlorat. Mycket bra fråga. Det vet inte vi. Nej, det gör vi ju inte. Men vi vet en sak eller allt, ganska så säkert. Att all nyhetsförmedling från Ukraina bär inte sannolikhetens prägel. Så kan jag absolut uttrycka. Ja. Helt klart är det så faktiskt. Helt klart är det så. Och en annan sak som är säker är att Sida har varit inblandad i korruption. Sida skapades för att korrumpera. Alltså de... Men, ja, jättekonstigt alltså. Och Gaza där, med avseende på att vem det var som skapade Hamas, eller så att säga kinesiska underrättelsetjänsten var det väl inte riktigt, men det var israeliska underrättelsetjänsten i alla fall. Så sägs det ju, ja, till och med högt upp i EU sägs det att det är så nu. Ja. Och det är ju lite jobbigt för dem som kramar systemet och säger att nej, så är det inte alls. Det är så, tyvärr. Ja. Eller hur? Ja, nu för tiden finns, när jag växte upp då fanns PLO, nu finns Hamas. Ja. 2,2 miljoner människor behöver akut hjälp i Gaza alltså. Men om man har en sån här organisation, då behöver man ju skapa en efterfrågan på sina tjänster. Det ligger liksom i sakens natur här som vanligt. Det är lite glasmästarens barn över hela den här cirkusen skulle jag säga. Ja. Det har aldrig varit annat än det. Alltså, i ljuset av varför Israel finns överhuvudtaget idag som stat. Så, hallå? Ja, jag är, jag är smått benägen att hålla med. Ja, det är så. Ja. Ja. Och de här bidragen man drar in då, det gäller misstankar om att anställda deltagit i terrorstämplade Hamas attack mot Israel den 7 oktober. Misstankarna gäller i första hand 12 personer. Men skulle de kunna hålla på med sånt utan att det var... Det låter lite grann som att det är något mer likt Sundsvalls kommunledning än något annat. Det lägger korruption, ja. Det kan man lugnt säga. Visst är det så. Och man kan väl säga, naturligtvis, hela kittet bygger ju på det. Igen, i ljuset av varför Israel faktiskt existerar. Det är då i sin nuvarande form. Ja, då. Det är ingen snack. Ja. Och på tal om Sundsvall då, så åklagarmyndigheten
försvara Swish-listan i Svenska Dagbladet. Den här beryktade då. Mm. Och jättekonstigt alltså. Åklagarmyndigheten försvarar hanteringen av den så kallade Swish-listan som pekar ut hundratals Sundsvallsbor som misstänkta knarkköpare. Och den blev offentlig i samband med en 28-årig man i somras. Det har med de rävar att göra. Ja, med rävar att göra. Därför har vi rävluver på oss här. Ludna bananer. Nej. Jo, det fanns ju knarkbananer också. Ja, just det. Det fanns så det är ju perfekt. Du kan väl hänga bananen där måste. Ja, du får göra det. Ja. Rävmussa med knarkbanansvans. Ja. Och det var hundratals Sundsvallsbor som hade fört över pengarna. Och det blev ju lite surt då. Och de var inte till misstänkta för brott, men åklagaren åberopar listan som bevis mot mannen. Listan fick stor spridning i Sundsvall och för många blev det ändå konsekvenser direkt. Då, och folk fick sparken och krogen och såna grejer. Mm. Och justitieombudsmannen Per Lennebrant inledde en granskning av ärendet efter att ha fått klagomål bland annat från personer vars namn fanns med på listan. Och har man inte köpt knark där, då är det ju så att man inte har köpt knark där. Så är det också, så det kan inte... Och har man köpt knark där? Ja, är det inte så att man har köpt knark där? Så är det också. Ja, och många undrar ju naturligtvis om man får göra på det här viset. Och då kan det vara en uppgift för JO att besvara den frågan så att man får klarhet i det. Och för framtiden att det inte blir, att det blir klarlagt för åklagare alltså. Bland annat har man, ska tänka och... Ja... Hur man ska tänka i det här. Och det är ju liksom lite viktigt där. Och det, man skulle kunna tänka faktiskt att det här kommer till sig av att det ska komma till sig helt enkelt. Mm-hmm. Det kan man nog det kan man säga. Mm. Och JO begärde in ett yttrande från åklagarmyndigheten och de försvarar nu åklagars val med de här namnen i den offentliga utredningen. Och så här svarar alltså tillförordnande riksåklagare Katarina Johansson eftersom Petra Lund numera är polischef efter att ha varit en sväng på Svea hovrätt där. Tre månadssvängen. Det verkar, verkar precis som det är någon som har tänkt till på allt det här. Ja, hur som helst som säger så här, jag ifrågasätter inte den spridning som uppgifterna har fått hos allmänheten. Allmänheten. Det kan ha inneburit men för personerna på listan, men med hänsyn till uppgifternas betydelse för åtalet och den misstänktes möjlighet att försvara sig har det inte funnits något rättsligt utrymme för åklagaren att maskera den ytterligare i förundersöksprotokollet, skriver alltså Katarina Johansson Velin. Och då kan man ju tänka sig att där skulle ju kunna användas i fler sammanhang då, ja, till exempel om det skulle vara sån här pedofilgrej. Vi kommer ju tillbaka till en sån. Naturligtvis också från Sundsvall. Så. Och då skulle det kunna vara så att ja, då, det blir lite rättspraxis här kan man säga. Kan man väl säga så alltså. Som ledande exempel för vidare hantering och andra brottsmål. Ja, men så kan man säga. Det kan tänkas användas. Ja. Ja. Och bra är det alltså. Det, ja. Men det är ju det ska behövas. Men. Jaha, och ja, det här har vi inte sådär, men The Atlantic, Antarctic Treaty. Ja, Antarktis. Ja, men det är ju mycket med det där med Drottning Mauds land och det med invasionen och ockupationen av Norge. När de Norge alldeles innan då annekterade Drottning Mauds land, men då hade ju tyskarna redan gjort klart en expedition. Den var väl nästan på väg om inte var redan framme. Ja. Till och med Schwabenland där. Ja. Och det var väl där, var väl inte han Himmler i farten där också då med det där. Och med sitt Anna Nerbe-projekt och sånt där också. Ett ganska kostsamt projekt det där. Faktiskt. Ja, det är det alltså. Ja, det finns ju den här filmen med Admiral Byrd. Ja, den finns ju också. Operation Long Jump. Ja, också en jävla udda. Vi får läsa i. Det är någonting jag måste erkänna. Är det någonting jag är lite nyfiken på mer utöver Antarktis? Absolut. Vad fan är det där för någonting? Ja. Och Elon Musk kanske ju säger också så här konstiga grejer som det klickar också in i det här. Ja, ja. På något jävla vis här. Ja. Nu sa han så här, never incorporate your company in the state of Delaware. Vad kan han mena?
Han... skatteparadis i alla fall. Ja, ja, ja. Och jag förmodar när han skriver så, så menar han väl just det. Ja. Bolagisera aldrig ditt företag i Delaware. Det, det är väl, ja. Mm. Införlivar aldrig där. Nej. Ja. De har ju sitt... sitt system där kan man säga. Och sin där, historia. Ja, de har sin historia, inte minst. Mm. Den har med det att göra. Ja, ja. Och alla, tittar, alla som tittar på detta tar för givet. Det är mycket medvetna om hur Delaware-flaggen ser ut. Mm. Ja. Mm. Ja, 1,800,000 bolag registrerade i Delaware. Och de har ett invånarantal på 1,1 miljoner. Företagsamma människor. Ja, nästan lite svensk. Det där. Ja. Delaware är vad det är. Är amerikansk och hela kittet också för den delen. Ja. Det kan man ju säga alltså. Ja. De kanske har problem med svenska rättssystemet rent av. Så skulle man kunna uttrycka det. Mm, det faktum är ju att hela världen har problem med det svenska rättssystemet. Ja. New Sweden, ja. Mm. Mm. Så. Det handlar ju mycket om det svenska rättssystemet, sa en säkerhetsrådgivare en gång i tiden. Jo då. Mm. Vi har inte glömt det. Nej. Inte jag i alla fall. Jaha. Bästa valet har gjorts angående pensionsmäller. Ja, han läckte där. Och ja. Mm. Ja. Det bästa valet med det här, det var att det inte var någon Wallenberg. Ja. Alltså, det säger också, det är ju alltså ett rekryteringsfiasko. Mm. De fick liksom, och det enda som var positivt med detta, det var ju att det kom ingen från Wallenbergsfären i alla fall. Ja. Men det visar ju också, men då finns det fan inget annat i det landet då, eller? Ja, jag vet inte, men det verkar som Sundsvalls tingsrätt att de ska rekrytera ny lagman där. Och vart noll sökande från hela Sverige, inte en jurist som vill inte ha sig dit. Liksom. Inte ens en sam. Nej, inte ens en sam, men nej. Nej, precis. Ja. Ja. Jag menar, någon borde man ju tagit in, men det finns ju faktiskt rekryterade jurister som kanske inte har läst så mycket juridik, alltså så, inte kanske tagit en examen sådär, för, även om det kanske var ett krav sådär. Och jag vet, vi kommer tillbaka till det där, men man tänker efter så här, hur trodde man egentligen att det skulle vara? Vore inte det, inte det absolut mest effektiva sättet att rekrytera någon som absolut inte har den så att säga, formella kompetensen? Och om du vill ha någon som gör som du säger, ja. Det är ju praktiskt att ha en sån där. De är nog medvetna att de egentligen inte har den dokumenterade kompetensen som behövs. Kan ju tänka sig att de blir lite mer samarbetsvilliga. Ja. Ett sånt läge. Och sen får man, som Ove Norberg påpekar, absolut inte glömma valberedningens roll i det här. Det är ju en sån som man har en styrelseposition och sen kontrollerar man valberedningen. Och då blir det ju så att säga som det ska bli här hela tiden. Ja. Faktiskt. Ja. Ja, nej, det är bra påpekande. Ja, Wallenbergare gick ifrån att vara en fullkomligt ätbar maträtt till att bli en icke-önskvärd styrelsemedlem i ett slag. Mm. Det får man ju säga är någon form av opinionsbildningsmässigt opinionsmässigt vattendelare ändå. Ja, alltså. Men det är ju inget nytt att all mat förvandlas till skit i slutet. Ja, ja, det vet ju alla. Ja, det är sen gammalt. Ja. Jaha, och representanter för BRICS har haft ett litet möte och för i första Ryssland. Gången. Ja, och Iran deltog officiellt i gruppen där för utvecklingsekonomi som träffades i Ryssland för första gången. Ja, och man gick med i det här blocket för mindre än en månad sedan. Och det, om nu underlivsporslinet ska stöka med Iran kanske de andra uppfattar det som... onödigt. Ja, i alla fall inte, i alla fall inte enbart positivt. Nej, inte enbart positivt. Nej, men så. Eller det gör de faktiskt just nu. Han gör precis som han ska, för det ska gå som det ska bli. Ja. Ja, jag vet inte. Det är ju liksom... ja. Och delegater från Islamiska republiken, Iran, Saudiarabien, Förenade Arabemiraten, Egypten och Etiopien planerar att utbyta åsikter om BRICS-planerna för 2024 under ett tredagsmöte i Moskva här.
Jag vet inte, det verkar på något vis som vi hamnar lite utanför. Det kan man säga, ja. Mm. Det kan man säga. Mm. Och jag har varit inne på det förut. Alltså vad man ser nu är ju ett parallellt nytt ekonomiskt system som växer fram. Ja, hela världen tänker inte gå under. Nej, bara för att svenskarna ska få behålla sina hus. Och sen får det väl bli då upp till ländernas befolkningar förmodligen och välja någon ledare som förstår och leda landet mot det som fungerar. Istället för att hålla fast vid det som håller på att dö sotdöden nu. Ja. Det verkar som att Obama där, som vi har pratat om länge, har gjort jättemånga konstiga saker. Ja, det har. Och nu visar det sig att han har gjort ett litet hemligt memo här också som har kommit fram här. Som Trump kan använda till sin fördel nu helt plötsligt. Ja. Vilken tur! Ja! Ja. Eller hur? Jävlar tur alltså. Omständigheter kom verkligen inte förberedelse. Absolut. Det kan man misstänka i det här. Ja, konstigt alltså. Ja. Så det kan bli, så det kan bli. Ja, det var ju rätt annorlunda. Ja, det var ju tråkiga nyheter för den där Jack Smith, heter han, va? Ja. Ja, ja, konstigt, ja. Jaha, och det står på för att man ska spela trumfkort i tid. Och Per Lindvall där, som vi tjatade om senast, gjorde vi inte det? Jo. Nej, det är vi, du. Ja, ja. Mm. Jo, jag hade ju korrespondens med honom för 2012 där och förklarade det här med pengarna och hur det fungerar och såna grejer. Och han spelade dum då. Mm. Och jag vet inte om det kom sig så att det var det som gjorde att han så att säga blev mer tillbakadragen journalist. Eller, och sen kommer in nu på slutet med de riktiga smaskigheterna. Mm. För det verkar ju vara så. Nu kommer en fördjupad artikel här eller jag delat då, om ja, man svarade ju från bolagens sida att det här ja, gymnasiearbetet som de här utredningarna som de två bolagen hade gjort och det. Ja, det handlar alltså om SEO kan man säga. Ja, så, precis alltså. Ja, och det handlar ju om en ja, allt ifrån att så att säga virkesbeståndet eller skogsbestånden är bokförda till världen som inte... Siffrorna stämmer inte riktigt. Nej, inte riktigt. Nej, nej, nej. Och det har varit mycket kreativ bokföring i de där sammanhangen. Förefaller vara. Och så handlar det ju då om lite olika saker i övrigt också. Mycket om den här jaktstugan som figurerar. Det blev aldrig någon sån här riktig, det blev aldrig någon riktiga svar på det där. Byggdes ut och sådana grejer. Så vi vet ett lokalkontor där utanför Sundsvall. Finns det ju någon som arrangerar de där jakterna. Mm, han fakturerar ju väldigt mycket pengar för väldigt lite tid åtminstone. Och från SCAs sida vill man ju inte gärna tala om. Man har ju då den här Nestle-chefen fick ju sparken bara det kom ut det där. Va? Men han, ja, på något vis verkar någonting som ska döljas ordentligt alltså. Ja. Och ja, du vet. Jakten och älgjakten och bärplockning, det ligger ju liksom där det ligger över året och sådär. Ja, det är klart att kanske springer älver i skogen där, jag vet inte. Vita klänningen. Ja, det är nog inte. Nej, jag kanske inte gör det, nej. Nej, det finns ingen väg dit heller. Så det... Nej, det är ju ganska så otillgängligt. Ja, precis alltså. Och det här spektaklet håller ju på att växa då. Naturligtvis, och det blir ju fråga om själva trovärdigheten för det här jätteföretaget då, som har rätt mycket skog i Ukraina till exempel. Till exempel. Mm. Och man kan säga att det här med ja, skogsvården kanske inte har riktigt varit mer än skogsvård i namnet. Och det här med att köra då, ja... De här maskinerna alltså genom fornlämningar och sånt där. Mm. Det är ju inte riktigt okej okay, alltså. Nej, det finns ju faktiskt några. Och fick de ju problem där med det här datasystemet också. Tänk alltså. Och de här lasermätningarna då liksom började försvinna och var jättekonstigt alltihopa. Och detta sammanföll konstigt nog med redovisningsdags. Ja. Ja, märkliga saker. Väldigt märkligt. Det kommer mer om SEO. Det är helt jävla säkert. Ja, det är inte bara Sverker Martinlöf och flygplanen och
allt det här, utan det finns ytterligare förlängningar på det där helt enkelt. Det finns nog massa äckelpäcken där tyvärr. Ja, det skulle man nog kunna tänka sig. Ja, mm. Ja, och Donald Trump, han tycker att den här kongressledamoten Wesley Hunt är en hyvens typ alltså. Mm. En före detta militär då. Och ja, han tycker det är viktigt att det här Lone Star State, Texas alltså. Men det här är ju inlägg som jag inte har sett när jag har bläddrat idag. Okay. De här från Donald J. Trump såg inte jag när jag scrollade igenom din sida. Nej, det kan man väl tänka sig. Jävla märkligt. Ja. Och nu har ju Högsta domstolen i Texas ett val att göra här nu då. Och hur ska det gå? De kan ju inte bara släppa in folk, miliser hur mycket som helst. Det går ju inte. Nej. Då måste ju nästan militären agera någon snart. Jo. Mm. Ja, är det någon fråga som blir militär så måste man vara invaderad av människor. Eller? Ja, det är ju så. Det kan man tycka. Men det verkar ju mycket som att det här går ut på att visa att rättssystemet är rätt ruttet i USA. Och då kan man ju säga så här att när den nationella säkerhets, det är ju kanske ingen nyhet då för de som har gjort den här stingoperationen eller iscensatt den då. Det, förmodligen känner de till det alltså. Mm. Och we got it all brukar de ju säga. Det kan jag ha med det att göra. Och man tänker sig då att det är så att de känner till att det är så jävla ruttet där. Och sen kommer den nationella säkerhetsrådgivaren i USA, i Sverige, och säger att det handlar om det svenska rättssystemet. När Elon Musk numera säger att nej, man ska inte ha någonting med Delaware att göra. Låt bli att Delaware där. Ja, eller hur? Men vad kul att det finns ett House of Sweden i den här då. Ja, det där är speciellt. Alltså. Ja, det där kan vi. Ja, och betalningssystemet Rix då. Den har inte heller sett. Ja, det ska, ja. Swish blir Rix Inst. Ja. Som sagt, det är ju ingen, det här med clearingen då. Mm. Det är ju ingenting som man behöver liksom ha 100 anställda för. Det är en dator liksom. Med tillräckligt. Idag finns tekniken. Så. Ja. Mm. Så det här systemet har ju liksom överlevt sig själv även ur det perspektivet. Ja. Det är ju så. Vad ska vi med dem till kan vi säga om bankerna? Det kan man absolut säga. Mm. Vad fan. Ja, men annars blir det kommunism. Ja, ja. Ja, det är ju det. Det är ju det. Ja. Vi har kommuniströvare på annan idag. Ja. Ja, som sagt. Och det här med idrotten, omslagsbilden på YouTube handlar ju om det här. Och, Ryssland ifrågasätter svenska laboratoriet. Det är ju... Ja, det är någonting vi kom på. KI, alltså det är Arne Ljungqvist och ja. Han som var orolig för ensaxen. Ja, precis. För 20 år sedan var det. Innan folk ens visste att den fanns. Ja. Mm, han har jobbat på KI också. Mm, han är läkare också. Jätteduktig dopingjägare. Han har kommit på massa sätt som han kommer eller kan hålla sig undan. Ja, ja. Själv har han uppfunnit dem. Ja, utan hans insatser så har han haft en super... Men ryssarna är ju dumma, men det är klart, jobbar man på KI så är det klart att det blir ju så. Ja. Det ligger nästan i tapeten. Ja, det ingår i anställningsvillkoren helt enkelt. Ja. Och om man säger så här att när idrottens skiljedomstol beslutade stänga av konståkerskan Camilla Valieva i 4 år för ett test av kärlkrampsmedicin. Positivt då. Att räkna när det här organet skulle vara objektiv har inte varit möjligt på länge, skriver kommittén i ett uttalande på ryska och hänvisar till bland annat uteslutandet av ryska idrottare och så vidare. Det här är ju liksom ett spektakel alltihopa. Och för att få lite inblick i det här så kan ni läsa den här ingressen som Marcus har gjort till den bilden. Och det är lite sådär tänkvärt kanske med de här figurerna. Den här Balk och Edström och sådär.
Det är en ganska bra grej alltså. Och så Arne då, som jag brukar säga, Arne. Ja. Hur var det med Arne egentligen? Och allting. Alla, vad säger andra läkare i de där sammanhangen som inte var riktigt lika förtjusta och entusiastiska som svensk press? Faktiskt alltså. Ja. Och en fråga här till exempel är, som från början väckte stort tvivel, är varför ett dopingprov som togs på Valjeva i december 21 i en och en halv månad höll sitt svenskt laboratorium i strid med alla etablerade deadlines. De skulle hinna se om det var Novichok. Ja, precis. Alltså. Och det här kostade alltså Ryssland lagsegern i konståkning. Ja, det känns som att det är nästan lite för riggat. Ja, det är för riggat nu. Ja. Ja. Men det har alltid varit riggat, men nu är det... Nu är det riggat för att det ska synas. Det är ja. Fotbollen känns ju som att det börjar gå klart i alla fall. Att det är ingenting annat än bara mygel. Och läggmatcher. Faktiskt. Det är mycket lättare för den uppfattningen idag, ja, om man läser. Ja. Det. Visst, så är det. Och så kommer Anna Laurén här då. Och hon är normalt sett ganska... Mumintrollig. Ja, det kan man säga. Hon är inte mindre mumintrollig nu för tiden. Hela måndagen surrade Kia och ryckte om det, att den folkkära överbefälhavaren Valeri Zaluzhny fått sparken. Först på kvällen gick presidentens kansli ut med en dementi. Den här saken har vi inte diskuterat, meddelar Zelenskyjs pressekreterare Nikiforov, enligt den ukrainska nyhetssajten, ja, vad sa du, NV.UA. NV.UA. Ja. Och det här är ju lite speciellt, alltså det spelas upp en intern konflikt där. Och han är ju jättepopulär, den här överbefälhavaren. De säger det i alla fall. Ja. Det kanske han är. Det kan han nog vara. Ja, Men en riktig soldat sådär, han har ju inte det drivet som svenska militären har, en ganska stor, som lite olika bevekelsegrunder kanske för om han nu sin är yrkesgärning. Ja, precis, ja. Det vet vi kanske inte. Han tänker inte offra varken sin egen personal eller sin befolkning för några konstiga varianter där. Det är helt säkert några enskilda nyttomaximeringsintressen. Ja, vi kan ju hoppas att de tiderna är förbi. Ja. Och det känns sedan länge då att Zelensky betraktar överbefälhavaren som ett politiskt hot. Och för ukrainska folket så är alltså Zaluzhny en... Hjälte. Men någonting som är lite kul också, nu skriver de här, så det är ju Anna Lurie och sådär. Det är inte storskalig invasion längre, nu är det storanfall. Ja. Ett ryskt storanfall har Ukraina blivit utsatt för, enligt Anna här nu. Ja. Vokabulären ändras lite. Ja, ord kanske betyder något. Kanske, man vet aldrig. Nej, det vet man inte. Det är ju trots allt skillnad på orden krig och fred till exempel. Så. Ja. Kanske betyder det någonting. Ja, fast det är svårt att se skillnaden på dem. På en del håll. Ja. Och ur en del perspektiv. Ja, absolut. FNs fredsbevarande styrkor verkar mest ställt i bråk. Liksom. Ja, det gillar inte utan att va? Nej. Nästan som vondrade syftet alltså. Nästan som... Ja, men lite så va? Ja. Helt otroligt. Ja. Det är det faktiskt. Jag förstår varför människor överlag har svårt att ta till sig det här. För det är fan helt otroligt. Ja. Det, kan man det är så jävla stort alltså. Ja, och så jävla ruttet. Så, alltså. Ja, håll på så länge. Ja. Så det... Och hon flaggar ju lite grann. Nu ryktas det i Ukraina att presidenten vill ersätta överbefälhavaren med en annan. Då. Och det kommer inte förbättra situationen på slagfältet där Ukraina just nu befinner sig i en svår situation med alldeles för få soldater och en mobilisering som fortfarande inte har kommit igång alltså. Och som bromsas av presidenten själv.
Ja. Zelensky vidhåller att Ukraina inte ska mobilisera män under 27 år. Nej. Och överbefälhavaren säger att han behöver en 500 000 nya soldater för att svara mot den ryska mobiliseringen. Det verkar ju liksom som det är något på G där. Va? När hon har släppt ner lite frö i en blomkruka och vattnar frenetiskt där. Det verkar som det är dags för Ryssland att förlora stort nu. Ja. Ja, precis. Ja. Ja, tänk dig snart 2-årsjubileum på det där. Mm. Ja, det där är lite speciellt. Ja, som sagt, Arne är ju lite... Arne, ja, precis. Idrott. Och doping är doping. Mm. Ja. Fängsla Arne och förhör honom och resten av gendopingsgänget. Så blir i alla fall jag nöjdare, tycker Urban Andersson. Ja, det är väl inte utan att det är väl en möjlighet i alla fall. Att... Det är ju en genväg man kan då. Ja, det var jävligt gött. Ja, det var det. Det var den alltså. Mm. Ja. Ja. Och Alice Ba där, hon får 3 965 kronor för att gå till jobbet varje dag. Det är hon förtjänt då. Ja. Jag undrar hur det går för Åsa Westlund och Anders Lindbergs. Jag såg att du undrar. Ja. Hon satt ju där i 1000 år. Ja, nej, det gjorde hon inte, men hon satt där ett tag. Mm. Det bidde några millar varann tiden. Så är det. Ja, det var ju skönt. Jag hade delat henne väl och så. Jag missade den här fan ingen att tjäna miljoner. Det är inte det, det är mer. Och man döms för grovt barnpornografibrott. I Sundsvall. Mm. Och det var ju frågan, hur gick det där till egentligen? Det här materialet, som fick de tag i det någonstans, tror jag? I hans dator. I hans dator, ja. Mm. Ja. Och har de kollat upp då hans kommunikationsvän? Han döms ju här för att ha spridit material också. Ja, precis. Det står där också. Ja. Ja, och det är kanske lite swishlist vibbar på det här. You know. Ja. Och han har väl knappast suttit hemma, va? Det kan han väl ha gjort, men ja, man kan väl säga så. Har han tillgång till datorer eller haft tillgång till datorer i sitt yrke till exempel, där han kan surfa mer anonymt än vad han gör hemma, så har han gjort det. Det är helt jävla säkert. Ja. Så är det. Så är det. Precis, ja. Och lägger man ihop det här då med alla de andra fiffiga varianterna som dyker upp, att man anställer folk som inte har formell kompetens med uppsåt att ha en hållhake på dem då. Och sen kör man lite jaktstugelekar med, med filmning och grejer. Eller Epsteinöar, eller liksom samma. Det blir, ja. Ja, det är samma. Du tror du att hotellen har byggt in sådana där kameror och sånt? Nej. Stalin hade ju gjort det i och för sig, men inte Storstalin, han skulle aldrig göra det. Han har bara, det är det som gör honom det, stor. Ja, just precis, det är det som är skillnaden. Småstalin, han var småaktig och höll på med avlyssning och filmer och såna här grejer. Ja, så det var det. Så utpressning och fan, han stod ju själv till och med, han skulle använda dokumenten. Ja, till och med det, ja precis. Så han, så är det. Men moderna Storstalin här, han är ju inte lagd åt det hållet. Han har visserligen firma ihop med Wallenbergs alltså. Och Vimalkova. Visserligen sådär, men det kanske inte har något med det att göra. Svårt att tro. Ja. Att det nej. Ja. Nej, det är nog mer att det är deras intressen för jordgubbar kanske som binder dem samman. Ja. Och de där två i lag då tillsammans med Wallenberg som har känningar i telekombranschen då när det gäller övervakning och mutning också för övrigt av ISIS till exempel. Så det, ja. Men, vad ska man säga? Det går ju fan inte ens att vara synlig och ironisk och satirisk över tillståndet längre. Det är fan helt mörkigt. Men det kanske är så här att de är ohedliga i alla andra sammanhang alltid. Men just det i det här liksom. Mm, så kan det vara. Ja. Fast det är det inte. Nej. Men det kan vara så. Ja. Ja, nej. Ja.
Men det är fan fantastiska tider alltså. Nej, det får man säga. Ja, det är inte många människor som får uppleva sådana här paradigm. Här var ju en jävla speciell artikel alltså. Faktiskt. Mm. Det måste jag säga att jag tycker. Det här tycker jag var en... Ja, om ensamheten. Ja, eller hur? Mm. Det här tycker jag var väldigt märkligt alltså. Och vi har väl sagt vid ett tillfälle en gång för 3 år sedan att det kommer bli någon form av krav på självbildsrevisionen. 4 år sedan. Var det? Ja, 4 år sedan. Ja, tiden går ju. Ja, herregud. Speciellt i ensamhet. Ja, precis. Mm. Ja, ensam kvar på jorden kan inte ens en svensk i grund och botten tycka är någonting särskilt roligt. Nej, det kan man säga. Det är lite lustigt, jag var inne på det i Gålsta också faktiskt när jag pratade med dem att är det verkligen det man... Ja, alltså. Men ja, konstigt i alla fall. Men det här är en anmärkningsvärd artikel i Svenska Dagbladet. Mm. Sverige är världens ensammaste land. Eller så här. Den som vill spinna det till någonting positivt säger hon snarare så här. Sverige är ett av de länder där flest människor lever själva, vilket inte är samma sak som att vara ensam. Svensken bemöter det till synes obehagliga i den statistiken med det främsta verktyget svensken har, exceptionalism. Det här, den här exceptionalismen, den har ju liksom, den har vi hört någon annanstans, faktiskt. Mm. Det är därför jag tycker det här var konstigt också. Var det inte Barack Obama som sa någonting om att amerikanerna var exceptionella? Alltså. Mm. Exceptionalismen där. Alltså. Och då undrar ju vän av ordning, undrar var det här kom ifrån. Där. Det är de där orden. Ja. Konstigt alltså. Kommer du ihåg den när han var besökt av Barack Obama i synagogan? Ja. Mm. Det var ju konstigt. Det satt Jakob också. Det gjorde han. Ja. Både stod och satt då. Ja. Borrhuvad. Ja. Mm. Svensken bemöter det till synes obehagliga i den statistiken med det främsta verktyget. Alltså exceptionalism. Ja. En exceptionalism som försöker vända Sveriges radikala säregenhet från imageproblem till folkhälsohot till något bra. Ja, vår plats på den globala värdemässiga utkanten kan till och med vara ett tecken på att svenska helt enkelt som vanligt är världsbäst. Ja, det är ju en villfarelse som vi snart kommer att känna det verkliga värdet av. Där får vi släppa snart. Ja, vi behöver inte bo med en partner för att känna oss lyckade. Vi kan slå oss fria från våra familjer i tidigare åldrar. Det är inte så att skandinaver sitter ensamma i nedsläckta hem med sina huvuden lutade över köksbordet med en långdragen finsk vals utspänd mellan öra och radio som vår enda vän. Nej, snarare är självheten ett tecken på att vi som folk är mer självständiga än resten av världen. Vi behöver inte bo med en partner som får känna oss lyckliga. Vi kan slå oss fria i tidigare åldrar. Ja, fri ensam är skönt liksom. Ja. Det är väl det att man är ensam med sina känslor som gör att man kanske tycker att det är trevligt med andra människor och prata om det med att få andra vinklar på det. Så skulle det kunna vara. Ja. Ja. Och sen det är ju, jag menar, den värsta ensamheten, det är väl när du känner dig i sällskap. Ja. Känna sig ensam i sällskap. Ja, det är ju liksom... Och sen finns ju ensamhet som är... Alltså det finns solitär. Mm. Det är ju självvård. Alltså det, finns... ja. Det är en fråga om... Men man kan i alla fall konstatera så är det också att trivs man inte med sig själv så... Trivs man inte med andra heller? Nej, det blir ju svårare. Man kan till exempel säga att vi endast värnar om vårt oberoende och respekterar andras integritet. Ja, såklart. Det gör ju som bekant inte resten av... smetiga, klängiga kärleksvärlden. Där är visserligen ensamheten inte ens i närheten av så utbredd som vår, men vi har ju ett högre syfte. Ja, vår egen vinstmaximering kanske. Mm. Ja. I den svenska dokumentären Vänner sökes från 23 får vi följa 3 personer som befinner sig i ett becksvart
total ensamhet. Antingen överlag eller endast bestående av en avsaknad av sociala interaktioner utanför den egna familjen. En av de medverkande är gift men saknar vänner, de andra bor helt själva. Och vad exakt ska de här människorna förväntas göra? Skjuts man ut ur sin gymnasietid utan bestående vänskapskrets så finns det få tillgängliga rum i vårt samhälle för att försöka skaffa vänner, ens vara social. Går man ut på stan är man inte omringad av människor som sociala varelser utan endast av kroppsliga fordon vars enda funktion är att ta sig från en inplanerad destination till en annan. Och ska man träffa kompisar är även det planerat exakt kallt efter plats och klockslag. Ingen hänger kvar efter sista tunnelbanan. Ensamhet är förvånande nog inte en hälso eller är förvånande nog även en hälsofara, ska jag säga så här. Det kan enligt vårdguiden jämföras med att ha dåliga levnadsvanor, alltså innebära en ökad risk för att utveckla hjärt-kärlsjukdomar, stroke och psykiska problem. Och det verkar som att vi av bekvämlighetsskäl valt att rationalisera fram ensamheten. Ett tydligt exempel är att vi i Sverige betraktar viljan att flytta hemifrån in i den livsfarliga självständigheten som ett val som enbart handlar om pengar. Folk bor hemma för att de inte har råd att flytta hemifrån. Därigenom låter man ensamheten bli en naturlag. Så om det inte bara vore så att ekonomisk frihet inte bara innebär att man får friheten att flytta ifrån ett tillstånd man absolut inte vill vara i. I något som smärtar en, utan att man faktiskt ges möjlighet att vara själv. Helt ensam, att bo ensam är såklart alltid bättre än att bo med sin familj. Hur mycket vår familj än älskar oss. Det är jättekonstigt allt det här. Ja. Jag har inte läst den. Och tyvärr, ni får verkligen kalla mig för konservativ galning om ni vill. Även om jag själv drömmer om en framtid som progressiv, att jag skulle avrättas som reaktionär. Men jag tycker att kärlek, relationer, giftmål, vänskap, familj är vackrare än den ensamt starke. Ja, hur är man stark om man är ensam? Om det inte finns någon annan så kan man inte vara stark, då är man ju bara som man är. Man kan bara vara stark relativt någonting annat. Ja. Det går eller så här, så det får ju bli relativt som man var i momentet innan. Ja, så kan man ju säga i så fall. Mm. Så kan man sitta och växa sig stark. Ja, ungefär kan man sitta och känna sig starkare eller klinare. Ja, ja, jag vet inte, konstigt ju. Ja. Ja. Giftermål är väl mer värt att fira än en skilsmässa. Ändå lever vi i en kultur där steget från gift till skild, från i relation till singel, glorifieras som ett steg in i det kravlösa förbindelsernas frihet. Friheten från kärlekens onda grepp. Den hemska tanken att någon någonsin behöva offra sig själv för någon annan. Tror du det har med filosofisk materialism att göra i botten? Tror du det har med egot att göra själv? Yin och yang där liknelsen drog med yin och yang-bilden där. Nej, jag tror du inte cyklar helt och hållet. Ja, det tror jag också. Ja. Som vanligt. Ja. Ja. Men vi tycker gärna att soldater ska väl offra sig för någon annan. Annars är det inte det är ju det jag respekterar. Det ska inte bara vara att ringa till soldaterna och säga, du får inte en krona mer av oss. Liksom. Budgivning pågår liksom. Nej, men det är väl det. Det är ju där soldater förtjänar sin respekt, tycker jag. Den här viljan att offra sig för något som är större än vad de själva är. Ja. Sen kan de ha den uppfattningen om vad det är de offrar sig om. Saken i sig, vad det kan vara. Men just den viljan att offra sig för något som är större än sig själv. Ja. Den kapitalismens villkor för mellanmänskliga interaktioner och känsla för gemenskap lyckades timbryten Fredrik Kopsch sammanfatta rätt väl när han under den några dagar långa livesändningen då han liveade Foodora-bud
utbrast, det vore trevligt att få utbyta några ord med någon kund någon gång. Vi är alienerade på helt nya sätt. Inte bara från våra arbeten, våra kollegor, vårt skapande, oss själva, utan från varandra, socialt. Bortslitna från alla sociala varelser i hela samhället. Ensamheten är en statussymbol. Europeer och amerikaner dreglar av avund genom skärmarna när de får se att man i Japan kan äta på restaurangen helt inlåst i ett personligt bås utan att ens behöva interagera med någon servicepersonal. Yay! Ja, eller hur? vilken lycka. Ja. Jag tror att både den allmän individualistiska kultur vi lever i och den svenska extrema synen på ensamhet som något eftersträvansvärt i sig har fått förödande konsekvenser. Ja. Alla fester och middagar, det missar jag, sa Björn i SVT-dokumentären. Dyra städer gör det omöjligt för folk att flytta nära sina vänner. De allmänna sociala ytorna är borta. Det spontana umgänget finns inte längre. Till och med baren eller krogen som socialt rum har krympt. Från en bred arena där flertal av de närvarande i rummet deltog i det enkla sociala spelet, eller i det sociala spelet ska jag säga, och utbytet till en samling instängda fragmenterade sällskap vars sociala spelrum och umgänge endast är bordet de sitter vid. Sociologen Marie Bergström beskriver i boken Kärlekens nya lagar hur den personliga sfären har utvidgats så att umgänge i offentliga miljöer stegvis förflyttas till en mer skyddad social miljö. Unga väljer också i högre grad eller högre utsträckning att socialisera inomhus i hemmet än på allmänna platser. Ja, det är ju det. Vi har blivit lite kufiga alltså. Ja, när Björn i SVT-dokumentären går på diverse större folkfyllda tillställningar såsom Allsång på Skansen helt ensam, så gör han det just helt ensam, helt utan någon socialt acceptabel chans till meningsfull interaktion eftersom man inte redan har vänner att ta med. Varje social enhet är förutbestämd från början och går man på något så själv så förblir man själv alltså. Vad är vi för folk egentligen? Befolkningen men i alla fall. Vi skiter ner oss av obehag så fort en busschaufför ens lyfter en hand för att hälsa på oss. Vi har fått för oss att det skulle vara ett problem ifall man var beroende av familj och vänner för att klara sig. Sverige är kallt. Mycket kallt. Alieneringen skördar offer efter offer. Och vi behöver varandra mer än vad vi någonsin har trott. Alltså. Ja. Jaha. Just. Ja, men inte det konstigt att det kommer sånt här? Jo, det där är en ovanlig artikel. Ja, fattande lite. Ja, det är en sån här tidsanpassad sak. Ja, det, eller hur? Ja, det kan man nog säga. Ja. Faktiskt. Ja. Lite märkligt nog så är det ju ändå som så att ett samhälle bygger på att individer ja, samverkar helt enkelt. Ja. Då ska man samverka, men då behöver man andra. Ja, men det är ja, ju det så. Ja. Alltså, jag förstår inte vad som ska tilläggas. Nej. Och Per Lindvall, han ser ju liksom fortfarande ganska rufs ut i håret. Så här. Det gjorde han förr om morgonen. Ja, det är ju... Tänk dig, det är 12 år sedan alltså, bara det där alltså. Om ni söker på Per Lindvall på bloggen så finns korrespondensen där han låtsas att han inte begriper det med pengar. Och jag är impertinent och inte så alltså, lite sådär, lite syrlig sådär. Ja. Och ja, han missar dock, så precis som man gör där då, med det här räntekostnadstillväxten som ackumuleras och så vidare, så missar han den här jaktstugan naturligtvis, SCA-caset. Men vi kan ju säga då, det kommer kanske när det ska komma. Men ja, precis. Alltså. Och det kan nog komma därifrån. Det kan nog göra. Och så, ja. Den är väl tidsanpassad. Och när det här var uppe då med Sverker Martinlöf och de här grejerna, då, och den här 200 miljoner kronors jaktstugan, så byggde de ut med 30 bäddar också.
Mycket helikoptertrafik dit. Mm. De har ju byggt ny helikopterplatta i och för sig. Ja, men då så. Ja. Ja. Så. Men facket sa ingenting om allt det här. Nej, de... Nej, de hade fått lära sig en code of conduct istället. Mm-hmm. Mm. Det, eller, nej, det var inte bara facket. Det var fan alla anställda överlag. Ja, så det var till och med det. Som hade fått, de hade gått på kurs och fått lära sig en code of conduct. Ja, ja. Så var det. Ja. Och det är ju bra. Ja, och torsdagen den här veckan ska EU-ledarna mötas i Bryssel för att försöka komma fram till ett beslut angående de här 50 miljarderna euro som har blockerats av Viktor Orbán, Ungerns president. Alltså. Mm. Mm. Så är det. Nej, premiärminister. Ja, premiärminister. Ja, de har ingen president. Och det här kan ju bli katastrof för Ukraina. Ja, det får vi hoppas. Ja. Eller katastrof ur vilket perspektiv då. Det, ja, precis. Det är ju det det handlar om. Och sametingets svar är inte seriöst, säger Peter Wennblad i Svenska Dagbladet nu i en ledare. Och det får man ju nästan säga. Det är ju pinsamt att det ska behöva vara så här. Vad är det för jävla löss liksom som... inte säger ifrån i det här. Är det för, ja. Det är svenska lös. Ja. Eller om det är samiska. Att medborgarna ska ha insyn i den offentliga maktutövningen är en bärande princip i den svenska demokratin. Det sägs ju så. Ja. Att åstadkomma sådan insyn är också en av journalistikens viktigaste funktioner. Det kan man ju tycka. Mm-mm. Det är bland annat därför Sverige har långtgående offentlighetsprincip och att makthavarnas grundhållning bör vara att inte motarbeta eller i onödan kritisera mediernas arbete. Ja, men i alla fall. Att en statlig myndighet pekar ut en dagstidning som brottslig är därför synnerligen allvarligt. Men det är just vad Sametingets styrelseordförande Håkan Jonsson gjorde den gångna helgen i ett debattinlägg i Expressen 27:a. Hävdar Jonsson då att SvD:s ledarartikel ser de grava oegentligheter på myndigheten. Sameting är en attack, inte bara mot samerna som folk alltså. Det är ett folk alltså, utan mot hela den svenska demokratin. SvD:s rapportering, skriver Jonsson, spär på rasism och innehåller uttalanden som vi bedömer hets mot folk. Är det ingen som ser att det finns det fler som kör den grejen? Påminner det här om någonting liksom, som låter nästan som sametism eller antisametism. Har vi hört den här sortens argumentation förut från något annat håll? Jag vet inte riktigt. Jo, det gör du. Jaha. Jo, jag vet. Jag är ju riksantisemit. Men vi vet ju inte vad andra har hört från andra håll. Nej. Han ger inga exempel på sådana här uttalanden och skälet är enkelt. Det finns inga. Det där tycks vara genomgående även för den andra gruppen där. Så. Faktiskt, ja. Det finns bara 3 noggrant underbyggda artiklar. Baserade på bland annat vittnesmål från personal på Håkan Jonssons eget kansli om en statlig myndighet som gravt missköter sina uppgifter, missbrukar sin ställning och vars politiska ledning anser sig stå över svensk lag. En kritik som Jonsson erbjöds att bemöta i Svenska Dagbladet, men som han istället först besvarar med tystnad och därefter ett substanslöst inlägg i en annan tidning, var väl Expressen. Faktum är att SvD:s artikelserie hade kunnat få ytterligare delar sedan publiceringarna har strömmat in tips om andra oegentligheter på Sametinget. Tänk alltså. Även från den samiska befolkningen som hittade sin ryggrad kanske någon måndag. Och som Jonsson hävdar att SvD försöker misstänkliggöra. Och så sent som i fredags gick ett samiskt oppositionsparti till förvaltningsrätten för att laglighetspröva sametingsstyrelsens senaste försök att tillskansa sig mer makt och resurser. Styrelsen försöker ta över ansvaret för statligt finansierade miljonbidrag till samiska organisationer, vilket enligt kritikerna strider mot den arbetsordning sametinget måste följa. Att ledningen för en myndighet bemöter saklig och välgrundad kritik med osakliga påhopp är ytterligare en illustration att Sametinget inte förmår att hantera
det ansvar och det befogenheter det getts av staten och en illustration av att regeringen så snart som möjligt måste ta dem därifrån. Det här är lite lustigt faktiskt, för det här med skogen och samerna och avverkningen, det är så att SCA finns med i de här sammanhangen. Ja. Det finns nog inte en enda samer som inte känner till att det finns ett bolag som heter SCA. Undrar om det här med särlagstiftningen har haft många syften och inget av dem är vad de har uppgivit. Det undrar du, ja. Jag undrar det, ja. Ja, vi slänger väl ut den undran här för bearbetning också. Ja, hets mot folkgrupp. Ja, som man säger på Bergsåkertravet. Antisemitism. Ja. Och i ljuset av det här som vi läste upp med Ryssland på Ukraina och USA på Iran och arabstaterna på Israel och så vidare, allt det här, så var det ju då för 4 år sedan i Orlando, va? När Donald Trump höll ett tal, alltså. Och det här talets innehåll, det var ju, beskriver ju vad som är just nu. Ja, faktiskt. Och konstigt, ja. Ja, vilken tur han hade för 4 år sedan som kunde säga så, och det blev rätt. Det skulle kunna vara så att det var omständigheter som kom till förberedelse. Det skulle inte kunna vara mycket annat. Nej. Så och är det något annat, då vet du fan, alltså. Då, ja. Ja. Det är... Faktiskt. Ja, tänk så det skulle bli. Ja. Jo, det. Och tänk så det kan bli. Ja. Och affärsvärlden, vi är sämst på i världen bäst. På vad bäst. Vi är fortfarande jävla bäst. Vi är fortfarande bäst, men vi är jävligt dåliga på det. Ja. Jo, nej, ja. Som jag sa innan, det är inte lätt att vara synlig och sarkastisk. Att politiken formas av nostalgi må vara hänt i USA. Men varför ska Sverige, landet med den högsta livskvaliteten, blicka bakåt istället för framåt? Ja. Så vi har högsta livskvaliteten. Ja. Snart borde något parti begripa att det finns ett annat sätt att förhålla sig till världen på. Alltså. Nämligen genom att vara optimistisk. Om mindre än ett år kommer Donald Trump för andra gången att installeras som president i USA. Alla spelbolag som jag har kunnat hitta har honom som etta. Och de sätter som bekant inte odds utifrån önsketänkande eller bias. Men utifrån hur de vet att de tjänar mest pengar. När CNN frågar 15 av sina journalister och krönikörer om saken, är det bara 2 som svarar. Trump. Utan någon slags braskla. Det råkar vara samma 2 personer som är politiska kommentatorer. En tredje svarar fast med tillägget predicted in the spirit of packing an umbrella to ensure it doesn't rain. Ja, övriga excellerar också i samma hoppas det inte händer bias som första gången. Ja, trots att vi vet nu hur det gick första gången. Amerikanska liberals är verkligen hopplösa. Usch. Ja, jag ska erkänna att jag faktiskt inte vet precis vad Trumps politik består i. Han säger en massa, men det är lite oklart vad som sker. Han skulle bygga en mur mot Mexiko och Mexiko skulle betala muren, men det har de inte gjort väl, frågetecken. Det är kanske inte så mycket sakpolitik som det är en känsla. Jävla muren, alltså det låg ju material, det var klart och betalt och färdigt, det sålde Biden. Jag vet inte riktigt hur det är. Ja, jag tror att kraften i rörelsen som bär fram Trump är att många människor har tröttnat på att bry sig om exakt alla aspekter av andra människors liv. Ja, de kanske vill vara mera själviska. Alltså.
Detta i sin tur kom av att vi nu för tiden, även i Sverige såklart, pratar om saker som det inte pratades brett om tidigare. Och att vi ger andra än majoriteten samma rättigheter. Även ja, i hur vi pratar om dem. Ja. Marginaliserade grupper har lätt fått, eller har fått mer inflytande. Och det är jobbigt. Ja. Oh. Make America Great Again är en genialisk slogan. Eftersom den låter alla själva fylla i precis när Amerika egentligen var great. Var det på 10-talet eller 90-talet och 50-talet eller? Lite Obama-stuk menar han alltså. No. Hope, change. Oh. Hur man svarar på det bestämmer betydelsen, som alltså är individuell. Alla olika svar. Mm. Ungefär som religion då. Kan man väl säga, ja. Faktiskt. Ja. Ja, men gemensamt för mig att livet var enklare då, och oavsett när det var alltså. Ja. Den fossila bilen var inget dåligt, utan en symbol för drömmen och frihet. Man behövde inte vara försiktig med vilka ord man använde för att beskriva andra människor. Inga studenter fick några triggervarningar om kurslitteraturen på universitetet. Man kunde även köra på obekymrat. Så det är klart så många saknar det. Mm. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Nostalgi. Vem är det som har skrivit det här då? Vad heter han då? Nej, det kommer jag inte ihåg. Då. Faktiskt, det är affärsvärlden. Vad är det för tid? Affärsvärlden. Ja. Ja, nostalgi kan definieras som längtan efter en plats som inte längre finns. Det gör en farlig som politisk faktor, eftersom den bygger på en omöjlighet. Man får inte förväxla nostalgi med konservatism. Nostalgin är mycket mer radikal. Radikala ideologier målar ofta upp visioner för framtiden. Mm, det går ofta väldigt dåligt. Mm. Man kanske inte adresserar monetärmekaniken tillräckligt. Nej, jag vet inte. Bara vi slänger ut... Ja, bara vi får ut blattarna. Bara vi gör si eller ja. Så blir det bra. Ja, svartskallar ut liksom. Ja. Mm, det ordnar allting. Djup. Ja, nej. Ja. Ja, men försvinner den ackumulerade räntekostnaden då, Jimmy? Ja, jag heter Jimmy så jag tänker inte svara. Nej. Ja. Han får åka till Israel istället. Mm. Ja, det får han göra faktiskt. Mm. Det fick han ju faktiskt. Mm. Det tyckte han nog var fint. Ja, det tror jag inte. Ja, absolut. För det är fint den. Ja. Jag vet inte vad man ska säga. Det är som sagt, man måste nästan börja fatta det här med självbildsrevisionen. Alltså. Ja. Man kan ju säga så här också, då som kommer ihåg till den här artikeln där han blajar iväg fan vet vart. Att de upplevde Donald Trump som president i 4 år. Och en stor majoritet av dem upplevde det som att de fick det mycket bättre. Ja. De fick mer i plånboken helt enkelt. Alla saker och ting, det funkade bättre. Ja. Och det startades inga nya krig. Är det konstigt att de vill tillbaks dit? Är det det han säger? Ja, nej, jag förstår inte riktigt. Nej, jag förstår inte. Jag förstår däremot att han kan nog inte så mycket om den mekanik. Nej. Det är lätt att få det intrycket, ja, i alla fall när man läser den där ordsallaren. Mm. Sådär alltså. Mm. Mm. Faktiskt. Men jag kan lägga han rätt då i rubriken. Det är att vi är ganska sens på vår bäst. Ja. Mm. Mm. Kan man säga. Det kan man. Man kan säga att vi har en absolut mest förvridna självbild. Ja, det är... Ja. Det är inte den här som är minst listad. Det är det. Och IF Metalls toppjurist stängt av sig efter granskning då. Det, ja, där tar man helt enkelt inte upp det här med att han har inte hade läst någon... ganska så lite juridik. Nej, det är i och för sig då så är jurist inte skyddad titel, så han får kalla sig jurist. Det får han absolut göra. Men, får man. Ja. Men man tänker sig att man är då ja, toppjurist då. På Metall. Ja, det är ju en ganska stor firma. Och något jävla papper tycker man borde kunna producera de människorna som håller på. Och med det så är jag inte imponerad av papperna i det här systemet. Mm. Det är inte det, men det visar ju bara hur fan det är.
Ja, men man ska väl säga så här, man ska väl ha kontroll på toppjuristen. Mm. Så det blir väl utmärkt om han då ja. Vet att han inte har... Han får sparken vilken dag som helst. Ja, visst. Mm. Så enkelt faktiskt. Tidningarna får tag i det där helt enkelt då. Mm. Så då blir det så. Ja. Det är ungefär som när Juholt fick gå på den där lägenheten. Men hur länge har de vetat att det är? Man kom såklart just alltid. Då. Ja, visst. Mm. Ja, men det är ju... Ja. Vilket jävla land alltså. Vilket spektakel. Ja, världen håller andan då inför det här svaret. Vad ska Joe Biden göra nu då? Nu har han bestämt sig, nu ska han göra något. Nu ska han göra något. Mm. Man kan och inte han gjorde... på och skrika. Man kan inte göra något så han nu skriker. Exakt. Jag har ingen makt. Det han gjorde, det var att gå ut och klocka och skrika på att han inte kunde göra något. Ja. Han behövde både det ena och det andra. Ja. Och han är ju bara president i USA, så han håller inte så mycket så att det gör. Mm. Och som sagt, det finns backchannels. Ja, mm. Det gör det. Det gör det. Faktiskt. Och det är det här uppbyggt på och kring. Mm. Mm. Faktiskt. Absolut. Ja. Jaha, Sverige är allt mer korrupt. Allt kommer liksom så här. Va? Ja. Ändå ligger vi fortfarande bedrövligt högt upp. Alltså. Det är ju ändå en systemlista. Så, ja. Så kan man uttrycka det. Ja, men det där institutet har väl en finansiering. Ja, det är ju så. Men trots detta så blir vi alltså mer korrupta ändå. Det säger ju någonting. Det säger någonting. Det säger någonting. Ja. Faktiskt så. Alltså. Ja. Och vi hamnar alltså på 6:e plats då, 180. Mm. Jaha. Ja. Och där visade det sig att lustigt nog att Donald Trump nämnde de länder som är sämst på den här listan i samband med Ericsson på ett rally i Ohio. Det gjorde han. Ja, det var innan han var president, han gjorde det. Sudan och Etiopien tror jag var med. Vad konstigt det var. Ja, jättekonstigt. Det verkar vara liksom som mycket mera... Så den där första frågan du fick om du ville välja då mellan vad primiklarhövding eller... Amerikansk president eller... Ja, eller... Vill du ha telekominfrastruktur? Ja. Man vill inte ha mer makt svenska kungen? Va? Nej, det vill man inte ha. Nej, det vill man faktiskt inte. Jaha. Putins nya genidrag här nu, eller det kan man ju säga, det är nog inget... Det är nog bara planerat så av en dator egentligen, skulle jag säga. Nu ska i alla fall Vladimir Putin i februari besöka sin turkiska kollega Recep Tayyip Erdogan. Har inte Turkiet någon deal med den här internationella brottsdomstolen? Var han ju efter? Ja, just det. Ska inte häkta honom då? Ja, jag vet inte. De kanske inte har någon. Jag vet faktiskt. Jag har ingen aning. Men han är ju ändå efterlyst, den lille Putin. Den... Kallögde typen. Ja. Ja, jag vet inte. Nej, nu är det lurigt alltså. Hur fan? Tänk om han går i en fälla nu, Putin. Ja, tänk om det är jävla. Han hugger kniven i ryggen. Ja, men, eller... Så kan det vara. Ja, han har ju blåst honom med S4-orna. Jajamän, Och när han blir räddad med statskuppen där, det var liksom... Putin går på den en gång på gång på gång, vet du. Erdogan är en lurig. Ja, enda gången som Vladimir Putin tappar humöret och blivit jättearg sådär. Ja, förutom då när en viss Sundsvalls oligark stal hans penna. Mm, ja, då blev jag arg. Liksom. Ja, men det var nog lite teater det kom fram till. Ja, men när de sköt ner den där ryska bombplanet alltså, då blev han jättearg och skrek nästan och slog näven i bord också. Det var inte lik dig. Noterar vi. Ja. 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 Det är som sagt. Ja. Men vad säger de andra NATO-länderna? Vi kanske är med då. Ja, i NATO. Vi hoppas att vi är med då. Ja, det då måste vi faktiskt kräva att Turkiet utesluts. Ja. Ja, jag tycker. Det bör vara det första vi gör som fullvärdig medlem. Kräver att Turkiet ska utesluta.
Faktiskt. Ja. Det är fan en bra. Ja. Vi får se. Ja. Jag vet inte. Jag tror, ja, undrar jag om inte ungen blir lite bråkigare först när det gäller... Ja. Nej, men jag tycker inte det. Varför då? Så in med Sverige nu för fan. Ja, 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 det håller jag med. Fan, absolut. Helt ja. Klart. Jo, varför skulle vi inte besitta med den svarta petten också? Ja, vi har ju knappast saknat delaktighet i uppkomsten. Nej, det skulle man så. Väl inte kunna nej, påstå. Inte översynen här. Nej. Skulle man kunna säga. Ja, fy fan. Ja, ja. Ja. Nej, men vi tar ju sakchefens ord. Vi kommer ihåg hans ord alltså. Att de har alltid varit kompatibla med NATO. Så med det. Och de har ju fan funnits längre än vad NATO har funnits. Ja, mm. Det är ju det. Alltså. Så vem som var kompatibel med vem, det kan man ju fråga så. Ja. Ja, ja, ja. Ja, ja. Ja, men det kan ju vara så att det är frimurarna, eller? Kanske inte så mycket frimur, men tempelriddarna. Och den svarta påven. Ja, ja. Tempelriddarna. Ja. Ja. Jag tror det är tempelriddarna. Ja. Gamla sällskap. Ja. Ja, Sundsvall firar SVT, jag fattar inte det. Sundsvall firar 400 år, det är som Fantomen alltså. Mm. Ja, men han måste vara 450 nu i alla fall, Fantomen va? Ja, det, han var ju 400 år när vi var. När vi läste Fantomen, år sedan, ja, så ja. Han var 450 år. Då. Något sånt där alltså. Och forskaren och biologen Jenny Sandström fick uppdrag att hitta ett träd med samma ålder. Och nu har hon hittat ett. Och träd, ja, SCA och Sundsvall och 400 år, Axel Oxenstierna. Jag vet inte. Det sitter det... ihop hur man än vänder ja, på det. Absolut, inte... men det går även att ta det, en annan giv på det. Just här. Det tog 3 år för att hitta det där svensk byråkrati typ. Ja, man kan väl säga så här, hur många... skogsbeståndet inventerades och det står massa i SCA:s bokföring om 400-åriga träd. Ja, det kanske inte gör så mycket, men alltså, ni hajar principen alltså. Och ja. Ja, alltså, det är som hon säger själv också. Hon har inte jobbat 8 timmar om dagen och letat efter det där trädet. Det har hon inte gjort. Nej. Så, men... Ja. Ja, som sagt. Och ja, politiker där skyller ja, på Mellanöstern igen, ja, ny militärkampanj i USA ska dra igång. Ja, man kan väl säga, hade ju pastaten haft makt nog att göra det så hade de, absolut. Ja, då har ju inte vi kunnat sitta här och flina, nej, då hade det bara regnat på liksom. Så är det faktiskt. Så, och dessutom hade de inte talat om det innan. Knappast. Nej. Knappast. Precis. Vi får se, han kanske går ut idag Biden och säger på fredag 12:07 då smäller det. Ja. Och Tyskland krävde att Niger skulle avbryta förbindelserna med Ryssland. Och Berlin hotar skära banden och stänga ambassader i landet. Och om det här inte sker alltså. Jag förmodar att Niger ligger och darrar under bordet nu i skräck då. Eller blev det något annat? Ja, jag vet inte alltså. Ja, och de sa faktiskt så här, om Tyskland vill stänga sin ambassad så är det så, vi kommer inte att tigga någon. Nej. Den som vill gå, släpp honom, vända över Tyskland. Ja. Européerna förde ingenting till Afrika förutom exploateringen av våra resurser, våra krig, terrorister och våra diktatorer, sa chefen för Nigers övergångsmilitära råd. Så är det. Vad fan ska man säga om det? Nej, det var inte så. Nej, vi kommer ju dit med Jesus och lycka och materiellt välstånd till alla. Ja. Hallå? Ja, men alltså det är... Ja. Och jag menar igen också. Det ska alla Tyskland bara skita i om Ryssland och Niger har affärer. Ja. Jo. Om de nu inte kan påvisa att det är ett direkt hot för Tysklands existens på något sätt. Ja. Det händer med övervärlden där. Ja, vi får se på imorgon då om det här toppmötet går hem då på något vis. Eller om det blir något bra av det. Ja, de drar förbi den här i Pearl Harbor-kanalen. Pearl Harbor-kanalen, ja. Bra scenen. Mm.
fullt flaggspel. Ja, vad konstigt. Så kom det... Ja, det var den tydligaste propellerbilden jag har sett när man var faktiskt på Titanic. Ja. Och, ja, vad ska man säga? Nej, på Olympic. Olympic? Ja, jag kommer aldrig ihåg det. Mm. Ja, just det. Det är något med de där propellerna. Det är något med de där propellerna. Olympic har alltså en centerpropeller som är fyrbladig. Det hade inte Titanic. Mm. Olympic hade dessutom Titanics reservpropeller på styrbordspropeller. Ja. Ja, och här ligger det en rejäl USS Texas, alltså Lone Star State, invasionen. Mm. Texas överlag är ju inte, alltså Texas är faktiskt den enda staten i USA som varit ett eget land. Jaha. Då var de i mitten på 1800-talet, 20-30 år, då var de i egen republik faktiskt. Jaha. Då, det har ju bråkats omkring det med Mexiko och avslag i Alamo, känner jag nu, i bildandet av USA och så. Men Texas har en, och jag menar, det är ju inte den staten där medborgarna äger minst vapen heller, det är de inte kända för. Nej. Nej, faktiskt. Ja. The USS Texas in dry dock. Being restored. De renoveras här. Ja. Ja. Det kanske Texas också gör nu. Skulle ju kunna ha så att det renoveras en del där någonting. Det kanske det är kanske det som är grejen med de här båtarna lite grann. Så att man liksom metaforer om något slag. Analogier. Ja, men det gör det. Skulle kunna vara så. Ja. Jaha, ja, och då kommer stora kanoner. Missouri här då. Ja, konstigt. Undrar om det händer någonting där nu då? Måste man kolla det? Och... Det verkar ju som att man har riktat uppmärksamheten åt något speciellt håll i alla fall. Ja, den har ju helt klart uppmärksamheten riktat på babor, den där. Ja, vänster ut alltså. Det kanske är... demokrater man tänker på då. Det är någonting med demokraterna som ska hända i Missouri då. Kanske det. Så ska man kunna... skulle man kunna. Ja. Om man är tillräckligt konspiratoriskt lagd då. Ja. Och tror att det finns en men det kan ju vi kosta att det signaleras. Och... Va? Va? Det kan väl vi kosta typet. Eller vad säger det? Ja, vi kosta kan på titta så här. Vi är så rykta vårt rykte redan. Så det, ja. Vi kan hålla på och konspirera hur mycket som helst. Inga bekymmer. Och Jimmy Stimmy, han åker till Israel där och står framför en sjuarmad ljusstake tillsammans med en israel där. Och det är som sju dödssynder på något vis. Och då kan man säga så här, sju dödssynderna då, de ryms, vad kan jag säga, i det mörka fältet på Yin och Yang-bilden kan vi kalla det för då. Det kan man absolut. Så kan vi säga. Där växer de för mycket så blir det obalans där och då kantrar hela själen liksom. Självbilden blir lite... förvrängd, eller vad man ska säga. Mm, lite annorlunda i alla fall. Jaha. Och ja. I skuggorna här. Och Wallenberg och så vidare. Jag tycker inte vi... Det är Niklas som har gjort den här historien. Och, satt ihop den lite. Ja. Lite grann där. Ja. 1900-talet och Wallenberg lite. Snabbt läsvärt. Ja. Är väl egentligen gjort dem för mer engelskspråkiga. Ja. Alltså de som tittar på detta. Vi måste ju liksom valla in dem också. Och visa så att säga. Det är ju i princip en självskyddsåtgärd. Alltså visa att vi faktiskt. Vi är med i matchen och vi till och med ligger för dem i matchen. Så. Men vi kan inte riktigt göra något. Därför att vi har haft det här sedan Axel Oxenstiernas dagar. Och det var liksom en bra stund innan de började med sitt jävla frihetskrig liksom. Och för övrigt så var vi först på plan där också. Mm. Vi var definitivt sist. Ja, och när Axel Oxenstierna säger att i Norrland har vi ett Indien så förstod han att det var varken stenar, vatten eller träd som skulle göra uppror. Det var befolkningen som skulle hållas nere. Det vill säga att förstå att rätt förvaltare. Det var befolkningsförtrycket. Och det är ganska lång tid alltså sedan dess. Och han förstod nog den där principen med morot och piska också. Det gjorde han alldeles säkert, ja.
Mm. Och på hans tid så var det mer piska än morot. Det är helt ja. Nu är det ju lite mer morot för de där då. Mm. Helikoptrar och schyssta ja. Månadslunar. Ja, ja. Ja, Paul Ronge där alltså. Mm. Och knätoffstramset. Mm. Makaronen kommer hit alltså på. Ja, jävla knätoffsvariant. Alltså det är väl bara Jimmy i offentliga sammanhang som springer runt med knätoffsar. Ja, jag tror det. Ja, ja nog fanns ett Magdalena Andersson i någon folkdräkt någon gång. Inte minst en ukrainsk faktiskt. Nej, kommer vi ihåg. Ja, det kommer jag ihåg. Ja, nog fanns ett med svenska också. Jag tror det. Ja. Det finns nog fan bilder på det. Ja. Oftast när det kommer sådana här folk, då är det ju oftast, jag har ju den uppfattningen i alla fall, det är mer ofta kvinnliga politiker som en manliga som klär sig. Mm. De här, ja, vill bussa, alltså det är Jack Schumer också. Som ja, vill, ja, ja, så. Ja. Det var Jack Schumer av alla liksom. Vi kritiserar det svenska snuset. Jaha, det ser man. Det gör han. Hoppla, hoppla. Han känner väl till Swedish Match och sånt där. Det gör han. Han kanske känner till Kryger också. Det är inte alls. Han kanske till och med känner till Hewitt som jobbar för amerikanska Swedish Match. Det är inte omöjligt. Han som förhandlade med Himmler och Wallenbergs räkning med den här. Man ska inte ge sig fan på att han gjorde det, men det är inte alls omöjligt. Han har ju varit en av de mest genuint otrevliga. Man, ja, ja, rent genomkast bara. Ja. Så inte ett försonande drag alltså på hela den här tiden från den här gubben. Det var, nej. Men, ja. Vad tror du han gör av egen fri vilja? Ja, så jag skulle säga så här. Varför har han gjort business och såna här grejer? Varför har man inte tagit dem på? Mm. Så är det. I så fall. Det enda han gör det är att spela jävligt otrevlig och irriterande. Mm, mm, ja. Mm. Men det är liksom... Ja, jag vet. Det är... Jaha. Att göra som Nikki Haley och ta muter i slutskedet sådär. Ja, men det hade ju... Vad i helvete hade det... Ja, men de cashar in. De förstår att det håller på att ta slut. Ah, så de cashar okay, in på slutet som ögonen går. Det är ungefär som... Ja, som Wallenberg och bankerna och sånt där nu här i Sverige. De ser där, fan, nu kommer slut, nu cashar vi in så mycket vi kan. Det är så det. Ja. Ja, så smarta är de. Mm. Eller så är det en annan. Ja, så. Mm. Tysklands NK ansöker om konkurs. Ja, man kan, lyxkonsumtionen verkar gå ner. Ja. Även i Tyskland. Även i Tyskland. Och det är ju vad jag förstår. Alltså en massa bönder ute med sina traktorer. Mm. Och även i Frankrike. Och det sprids i Belgien. Och, men har du hört mycket i svensk media om det? Ja. Icke. Inte mycket, nej. Mm. Nej. Och Josef Borrell håller på här. Ja, det gör han. Ja. Han har fått löft helt plötsligt faktiskt. Och säger en massa... saker som han inte har sagt förut. För sa han ju det att Hamas var sponsrad av, eller finansierad då, av Israel. Mm. Och nu då så går han ut och ja, mer eller mindre sagt till de centralasiatiska länderna att vi har inte brytt oss så mycket om, men nu är ni viktiga, så nu kommer vi. Ja, men ja. Vi kan inte klaga på optiken. Nej. Kan man inte snacka om ögonkärnare typ, så kan det bara framstå så. Ja, det är speciellt alltså. Mm. Mm. Och jag vet inte, ja. Republikaner uppmanar Biden gå till attack mot Iran. Där. Ja, det gör vi det. Lite grej, ja. Grej här. Ja. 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 Ja, jag vet inte. Vad annars ska de göra liksom? Ja, och ja, Jimmy Diamond där, han tycker att statsskulden i USA är alldeles för hög. Det kan man säga. Vad är det? 36 triljoner? Men det finns ju tillväxtkrav, alltså annars går inte den ackumulerade räntekostnaden och försörja alls. Känner inte han till det? Vet inte han, ja. Nej, det vet ju inte jag med det han vet, men... Man får ju nästan intrycket när man läser vad han säger av att han inte vet det. Ja, fast, men alltså. Ja. Men jag är inte helt säker på att jag tror att det faktiskt förhåller sig så i verkligheten. Nej. Faktiskt. Ja.
Men om han nu säger att när förhuggården inte går att betala, så ja, visst han har ju rätt i sak. Även om man inte förstår då tydligen varför det är så, men ja, han går inte att betala. Så är det. Ja, konstigt alltså. Mm. Och Putin säger att Vitryssland blir en kärnvapenmakt för de har byggt ett kärnkraftverk. Ja. Gjorde Sverige och Nordkorea till kärnvapenmakt då? Det kan man väl säga. Kanske, ja. Tror du... Nej, inte Sverige men ABB. Tror du Putin känner till det? Nej, det är jag inte helt säker på faktiskt. Nej. Han är inte gubben som har koll på så mycket. Så... Nej. Så det vet du fan. Ja. Men han kanske kan ringa sin polare Trump och fråga. Ja. Kanske Trump är. Och USA levererar kärnvapen till Storbritannien. Mm. Då gjorde väl USA Storbritannien till en kärnvapennation. Nej, det var hon redan. Ja, jag vet inte. Så, vi får se när de drar hit dem till den skandinaviska halvön då. Mm. Ja. Ja. Det är rätt mycket som händer. Det är det. Vi har ju Evergrande också då i Kina. Mm. Vad är det? 3000 miljarder dollar tror jag. Kronor bara. Nej, jag sa fel förra gången först. Så jag vet att det var det. Kronor. Okay. Mm. Ja, hur som helst, det är ganska många pengar i alla fall. Utan skuggbanksexponering alltså. Mm. Så det lär ju växa lite grann. det har ju alla förutsättningar för det. Ja. Det, så är det ju. Ja, Arlanda Expressen stannade och varenda jävla station. Jag reste ju tåg igår då från Karlstad upp hit liksom. Och det gick som tåget får man väl säga. Fan, de höll tider och allting. Det var helt makalöst. Ja. Det gick jättebra. Ja, och så ställde sig en massa flygavgångar in också. Mm. Ja, men den var ju lite rolig. Jag såg det var finner. Ja. Jo, nu ska vi se. De ställde in 550 flygningar på 2 dagar. Och så stod det att det påverkade deras trafik då som bestod av 280 flygningar per dag. Det vill säga 560 på 2 dagar. Ja, man kan nog säga, har man 560 flygningar och de ställer in 550 så får man nog säga att det påverkade lite grann, ja. Ja. Det är... helt makalöst korkade artiklar och siffror ibland på sådana här små grejer. Jo, men alltså det är kanske en pedagogisk... Kanske. Ja, här står det ju. Ja. Finnair ställer in 550 flygningar på torsdag och fredag. Ja. Det innebär att majoriteten av Finnairs vanliga 280 turer per dag, det är alltså 560, kommer att påverka. Ja. Ja, ja. Det är 10 kvar alltså. Ja. Jag kan inte säga emot det som står. Det stämmer det som står. Det gör det. Hur det är uttryckt. Ja. Det är kul att vara svensk. Ja, kära vänner. Mm. Trevligt och gemytligt som vanligt. Och med en mycket stor del allvar. Ja. Underliggande i det här alltså. För det är faktiskt på riktigt och verkligt. Så är det. Mm. Nu är missivet här med farlig dramatik. Och även om det inte blir fullskalig krig så där, så man ska inte, fan, folk far illa i detta. Så är det. Tyvärr. Ja, det måste vara så. Ja. Den här självbildsrevisionen kommer inte gratis alltså. Det är känslor som kan genomlevas. Upplevas. Bearbetas. Men det, rationaliseras. Men då lär man sig också att man dör faktiskt inte av att uppleva känslor. Nej. Hur intensiva de än blir så dör man inte av dem. Det är helt säkert. Och när man kommer ut på andra sidan så är det. Så är det. Så är det. Ni är fantastiska. Mm. I alla fall. Det tycker vi. Och vi får väl tacka publiken för idag. Och vågar väl påstå att kommer fortsätta hända grejer. Vi kommer nog ha lite att prata om på fredag med, troligtvis. Ja. Ja, det tror jag faktiskt. Det kommer vi ha. Mm. Det lovar vi att vi kommer ha. Det kan vi göra. Det kan vi, det kan vi faktiskt göra, ja. Precis. Så är det.
Då så, en trevlig piglar lördag kväll på er alla, önskar vi då här. Och så hörs vi senast på fredag. Ja. Tack ska ni ha.